Hej, hej. Hej, hej. I den här videon tänkte jag prata lite om mig själv. Lite vem jag är. Lite om mitt liv typ. Så vi kör väl helt enkelt igång. Jag heter Pontus Eriksson och i mellannamn heter jag Nils Samuel. Så det är alltså två stycken namn. Det sitter inte ihop, det är Nils Samuel utan det är Nils och Samuel. Två namn. Jag är 13, snart 14 år gammal. Om bara några veckor, den 30 juni fyller år. Och jag kommer från staden Örnsköldsvik i Norrland. Okej, för er som inte vet vad Örnsköldsvik är det en stad i Norrland som jag nyss sa. Där bland annat Peter Foppa Forsberg kommer ifrån. En hockeyspelare som har spelat i NHL. Och bröderna Sedin kommer även därifrån. De spelar i Vancouver just nu. Det är väl inget mer Övik är känt för. Vad är Övik känt för egentligen? Bland det bästa jag vet det är att resa. Och jag har varit i Mexiko, Spanien, Bulgarien, Egypten, Finland om det räknas. Och lite av en dröm det är att göra en roadtrip genom hela USA. Det skulle vara skoj. Jag har en broder, en moder och en fader. Nej. Ah, nu skickar just Barack Obama en tweet. Jag är lite av en positiv människa. Jag är lite av en glädjespridare ibland. Men annars på fritiden så håller jag på med det här med YouTube. Titt som tätt. Och jag är med vänner. Jag är med familjen. Jag är hemma på datorn. Jag gör inte så mycket. Jag går inte i någon sport däremot. Nej, jag gör inte det. Jag går inte i någon sport. Jag har aldrig varit någon sportmänniska. Tydligen. En av mina dåliga egenskaper är matte. Jag tror många kan relatera till det. För matte, det är inget bra. Matte är dåligt. Så det, matte, nej. Förut, då ville jag bli kock och öppna en restaurang. Jag hade mina kockdrömmar och jag lagade mat ganska ofta förut. Typ så 3 rätters varje helg. Stod jag i köket och gjorde mat. Jag skulle nog inte vilja jobba som kock. Laga mat kan vara kul ibland, men jag skulle inte kunna jobba med det. Mat är gott. Just nu är väl drömyrket inom film och tv kanske. Lite mediaaktigt. Okej, som liten då var jag väldigt busig av mig. Oj, nu var jag på ramla baklänges. En av busen kan jag faktiskt dela med mig av. Jag åt sällan upp mina mackor och när jag inte åt upp dem valde jag att gömma dem på olika ställen i huset. Ja, någonstans. Och en dag, då fick jag den briljanta idén av att lägga... smart faktiskt. Fast hon märkte ju att det var jag till slut tror jag. Och en grej till kan jag faktiskt dela med mig av för att jag såg en grej här som fick mig att tänka på den här saken. Det var när jag kanske var 2 år och jag hade min så här, gåstol. Det är en grej man sitter på sen när jul under och går man runt med den där bla bla. Det var kring julafton den tiden och jag bestämde mig för att glida in i vardagsrummet där med min gåstol. Och där stod våran stora julgran. Och ja. Jo, jag tar ett litet sånt där äpple. Vänta, jag ska visa hur det ser ut. Jag tar ett sånt här äpple. Och faktiskt bet i äpplet. För jag trodde att det var ett riktigt äpple. Men det var inte. Jag vet inte, jag älskade att åka buss. Just nu tycker jag inte det är så kul att åka buss. När jag har åkt buss varje dag från när jag var 6 typ. Är det väl inte så roligt. Men i alla fall, min barndom. Jag har faktiskt ett litet jag har faktiskt ett litet klipp ifrån min barndom. Eller från när jag var 4 år ungefär. Hör ni det? Hej, Monica.
Monica. Vad duktig du är. Jag pratar Monica. Ja, snart. Jag förstår än inte idag varför jag inte fortsatt med musiken. Jag hörde, man hörde ju, det var sångröst i det där. Och snart kommer jag åka till Stockholm och filma. Nej, jag ska inte dit för att filma, utan jag ska dit med kompisar typ. Det är våra fritidsgård som håller i det där Stockholmsresan, och sen då åker jag med mina vänner dit, kan man ju säga. Men jag kommer att filma dolda kameran medan jag är där också. Så om ni vill se något dolda kameran, eller jag har ju planer på gamen, om ni vill se något speciellt, om vi säger så då, något speciellt i Stockholm jag ska göra på dolda kameran, kan ni kommentera det. Hej då, prenumerera och gilla och dela och kommentera. Då blir jag glad om ni gör det.